vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är nummer 4 Mamba som öppnar bra. Det gör också invändigt nummer 2 Red Mile Brodde. Sedan har vi nummer 1 Herakles och 3 Romero. In i första kurvan är det nummer 2 Red Mile Brodde. Så galopperar 2 Red Mile Brodde. Då är det 4 Mamba som leder. Före 1 Herakles och nummer 3 Romero. Sedan som fjärde då nummer 2 Red Mile Brodde. Nummer 4 Mamba leder. Före 1 Herakles, 3 Romero och nummer 2 Red Mile Brodde. 500 meter efter den 11,7. meter återstår. Nummer 4 Mamba leder. Har i rygg nummer 1 Herakles. Sedan är det nummer 3 Romero och 2 Red Mile Brodde. Nummer 4 Mamba. Före 1 Herakles, 3 Romero och nummer 2 Red Mile Brodde. 1000 meter än 14,8. Vi börjar sista varvet. Leder gör 4 Mamba. Följs av nummer 1 Herakles, 3 Romero och 2 Red Mile Brodde. meter till mål. Ut på sista bortre långsidan oförändrat då. 4 Mamba, 1 Herakles. Nu tar sig nummer 3 Romero fram som första häst i andra spår. Följs av 2 Red Mile Brodde. Nummer 4 Mamba, halva längden före 3 Romero. Där bakom är 1 Herakles och 2 Red Mile Brodde när det är drygt 500 meter kvar. 3 Romero fram och sätter press då på nummer 4 Mamba. 4 Mamba med 3 Romero på utsidan. Där bakom nummer 2 Red Mile Brodde invändigt är 1 Herakles. 3 Romero har greppet på nummer 4 Mamba när det är knappt 300 meter kvar. Där bakom också då 2 Red Mile Brodde är 1 Herakles. Grepp i andra spår för nummer 3 Romero på invändig 4 Mamba. 3 Romero, 4 Mamba försöker komma tillbaka invändigt. Alltjämt 3 Romero invändigt 4 Mamba, men segern till 3 Romero.